mål i en match där chanserna avlöste varandra. Men publiken fick vänta en halv period innan Niklas Andersson spräckte Färjestads nolla. Magnus Johansson passade, målet kom i powerplay och var Anderssons tionde för säsongen. Henrik Lundqvist vaktade Färjestads mål och det här gjorde han bra. Först motade han Per Bäckers och sedan Pelle Prestbergs försök. Men Färjestads yngste spelare Per Bäcker fick en ny chans. Fri med Henrik Lundqvist fullbordades den räden. Bäcker var en av Färjestads piggaste idag. Jonas Esbjörs ökade sedan Frölundas ledning till 2-1 innan perioden var över. Andra perioden blev sedan till ett enda långt pärlband av mål och målchanser. Dieter Kalt började med att kvittera för Färjestad. Sen var det dags för Niklas Andersson att göra sitt andra för dagen. Joel Lundqvist jobbar fram pucken och så var det 3-2 till hemmalaget. De 12 044 i Skandinavien fick se en riktigt rolig hockeymatch. Skojast blev vid 4-2-målet. Alexander Sten passade till Oskar Ackerström. Joel Lundqvist kunde sen trycka in pucken. Om 4-2-målet var vackert så visade Ronny Sundin kämpa tag vid 5-2. Niklas Andersson stod för förarbetet. Wallenheimo hade inte riktigt koll på läget. Innan perioden var över hann Greger Artursson reducera till 5-3. Skottstatistiken skrevs till så mycket som 23-16 i den andra perioden. I den tredje mattades de båda lagen något, men det blev fler mål. Magnus Kahnberg kunde öka till 6-3. Wallenheimo verkar på nytt något yr i målet. Per Bäcker var vassast i Färjestad. Han hade 7 skott på mål. Lundqvist räddade alla utom ett. Det var en av orsakerna till att Frölunda vann idag. Med 5 minuter kvar av matchen putsade Ulf Söderström siffrorna, men det kändes aldrig som Färjestad skulle komma igen. Joel Lundqvist kunde istället fastställa slutresultatet i tom bur. Matchen slutade 7-4. Många mål och publikfest i Skandinavium alltså. I Globen var det däremot öde och spelet därefter. Det sprakade varken om Djurgården eller Modo ikväll. Den första perioden var en enda stor, ja just det. Djurgården vann skotten med 9-2. Ett av dem passerade Joso Riksman i Modos mål. Christian Eklund 1-0 efter 17-27. Joakim Eriksson och Niklas Falk deltog i förarbetet. Skotten i andra 13-3 och något bättre spel. Modo hade kvitteringsmöjligheter men avslutet var tama och lätta byten för Joakim Gage. Kollegan Riksman stoppade även han allt. Nästan i alla fall, för 16.50 in i perioden. Niklas Falk till Björn Nord och Björn Nord till Daniel Rafner. 2-0 till Djurgården. Slutperioden, den hoppar vi över och behöver inte ha dåligt samvete för det. 5012 tittade på. Ni som inte gick dit missade inte speciellt mycket. Djurgården vann 2-0. Och här kvällens matcher, 3 till antalet. Djurgården Modo alltså 2-0, Frölunda Färjestad 7-4 och Linköping Timrå 0-3. En tabelländring, Frölunda upp i topp, en match mindre spelad men samma poäng nu som Färjestad och bättre målskillnad. Leksand och Brynäs understräcker som tidigare. Skattehärvan i Tingsryds AIK, den växer. Nu är det 4 spelare som misstänks ha kvitterat ut sammanlagt 708 000 kronor i svarta löner vid sidan av sina ordinarie inkomster. Tidigare var ju, eller har ju 3 före detta ledare i hockeyklubben åtalats för att ha undanhållit cirka 2 miljoner kronor. Vi fortsätter med NHL där Dick Ternström fortsätter att imponera. Nya poäng i natt och nu är Ternström bäst av alla backar i den nordamerikanska proffsligan. Den gamla AIK-backen Dick Ternström stod och väntade på pucken vid blålinjen och när Mario Lemieux dukade upp small det. Kvitterat 1-1 borta mot Montreal, 4:e målet för säsongen och 18:e poängen. Därmed delar Ternström ledningen i hela NHLs backliga med Dallas Sergej Zubov. 3 poäng mer än Niklas Lidström. Här laddar Ternström igen och Mario Lemieux petar in 4-4 med dryga minuten kvar. Ternström fick 3 assistpoäng i natt. 37-årige Lemieux toppar NHLs poängliga. 5 svenskar på topp 30. Foppa är bäst på en 7:e plats och Ternström är 30:e man. Lika många poäng som Ternström har Saku Koivu. Montreals finske kelgris gjorde 3 mål i natt. Johan Hedberg ner i spagat, men glömde ha klubban i isen. Matchen gick till förlängning. Där avgjorde Donald Odette för Montreal 5-4. Framtida världsrekord i sim.